Hallå allihopa och varmt välkomna till en ny video av min kanal. Om ni inte har sett gårdagens video så kolla gärna den. Den tog väldigt lång tid att göra, det tog mycket energi att få där. Vi är nu på main-kontot och vi har lite rewards då. För jag har spelat Weak League för typ första gången på 3000 miljoner år. Så klart det är bara guld 3, för varför skulle man gå längre egentligen? Och förresten, gårdagens video, det var ett sånt och glöra avsnitt såklart. Men vi lyckades kvala oss in till Food Champions. Som ni ska få se, men spela Weak League på sånt och glöra-kontot. Så det är bara att gå in till den videon, den finns i beskrivningen förresten. Och så om vi får 1500 likes så gör jag det. Men här har vi lite röda playpicks. Jag är inte helt säker på om vi kan få 86 plus paketet. Men just nu, jag liksom, om jag får någon bra här, jag ska precis säga, om jag får någon bra här, så vet vi någon som har lite skuldkänslor. Men Saint Maxima, wow, det här är nice. Kan vi få en Paul Pogba också? Bara för att, varför inte? Ja. Main Saint Maxima, jag vet inte hur många fick. Okej, om ni har öppnat er rewards, om ni har rewards idag, röra playpicks, kommentera om ni fick Saint Maxima, för han ska tydligen vara riktigt bra. 340k för det här kortet. Och det är lika mycket som hans freeze-kort, vilket är extremt nice. Han har såklart 5 star finter. Tydligen ska vara riktigt OP på det spelet. 98 rörlighet, wow. Boys, jag tror att vi kommer testa det kortet. Det där kan bli riktigt nice. Vi har också lite Division Rivals. Jag vill såklart öppna alla mina packs idag egentligen. Och frågan är om vi ska ta bytbra. Vi måste nog ta bytbra för jag har inte jättemycket fodder. Det är lika bra att fylla på det. Jag vill såklart egentligen bara öppna alla mina packs, få fodder, öppna till ikonpack. Men jag tror dock inte att det är så smart. Oavsett om jag fick den sjuka ikonen, jag kommer inte spoila för jag vet inte hur många som har sett videon än. Men på sånt i glory-kontot fick vi en riktigt sjuk ikon. Och oavsett om jag fick den och fick två dåliga på detta kontot, jag vet inte om det packet var så bra egentligen. För jag har inte sett någon få något riktigt, riktigt sjukt, alltså ur det här paketet. Så att jag kanske bara borde vänta till ett spelval. För som ni vet, alltså ikonpacklagen för mig, den är bara bra på spelvalen, okej? Okay? Det är många som har missförstått detta. Jag säger inte att hela min ikonpacklag är dålig, för jag har ju fått Pelé, Makalele ur inte ens något ikonpack. Jag har bara packat honom. Puskas ur spelval. Så Pelé och Puskas ur spelval. Puyol, Zucker, Nesta, Barnes, Raul, vanliga. De är vanliga ikonpacks. Min ikonpack, det kommer när det är spelarval. Så det är det som är skillnaden. Om det är ett spelval så är det, om det är ett ikonspelval så är det nästan garanterat att få något bra. I alla fall har det hänt förut, så vi får hoppas att det kommer fler spelval i framtiden. Men en Saint Maxima, riktigt nice ur guld 3. Det är riktigt synd att det inte finns något objekt som vi kan spela med Saint Maxima. Det finns ju klart Marcus Asensio som jag vill göra, men det finns ingen Premier League-spelare. Jag hade velat ha något objekt jag kunde spela med Saint Maxima istället. Jag ville inte riktigt hoppa in i Rivals till det. Men såklart, Pogba har ju ett vänstermittkort i denna Team of the Weekend. Och jag har ju hans second in form, hans 89-ratare. Jag har detta kortet, 88-ratare. Så hans vänstermitt, det skulle jag vilja se. Här har vi det. 400. Okej, vi packar inte den bästa Team of the Weekend denna veckan. Pengamässigt så är nog Pogba den bästa. Jag menar, detta kortet är helt sjukt egentligen. Att han spelar som vänster mitt, det är jättekonstigt egentligen. Men jag menar, Saint Maxima, man kan inte vara missnöjd över det. Så borde vi hoppa in i en rivals match nu och testa honom. Vi får nog ta och göra det snabbt. Jag tycker också att vi kan testa lite Nesta, lite Puyol och lite Zucker kanske. Jag testade Puyol och Zucker och Nesta faktiskt. Så kolla här, en spelad match. Jag testade dem igår i en rivals match bara för att se hur de var. Och jag menar, Zucker, jag bytte ut honom ganska snabbt. Han spelade en squad battles match också. Det är därför han fick lite assist och ett mål. Men vi bygger ihop ett litet lag med alla de spelarna och så får vi se var vi hamnar sen. Nice. Boom! Okej, det här är laget vi kommer köra med i dagens rivals match. Det är väldigt spicy, det har ändrats upp väldigt mycket. Jag funderar på om vi skulle ta in Lorente här och sen ta in Bernadeschi som jag inte testat jättemycket. Men vet du vad, det är alltid nice att spela med Lionel Messi i starten. Vi testar också Kimmich och tar in Mukiele för bara gamla dagars skull. Puyol och Nesta på mittbackarna, så har motståndaren en Mbappe så är det ganska kört för oss. Jag vet inte varför Puyol inte har en skugga. Jag vet inte varför jag gjorde det. För Nesta har lika mycket försvar. Men det är inte viktigt. 4-2-3-1 kommer vi att köra in-game. Suka på, eller det borde nog egentligen vara någon formation. Då är det båda strikers. För jag vet inte om Zucker kan vara så jättebra ensam. Vi borde nog sätta några kemistil på honom. Jag tror att egentligen en jägare hade nog funkat på honom. Vet du vad, vi kan köra denna formationen in-game. Bara för varför inte. Jag har aldrig testat denna lite smala formationen. Jag tror inte det i alla fall. Så det är väl många nya spelare. Lionel Messi, Kimmich, Mukiele är inte jätteny. Telles och såklart Saint Maxima. Pelé kommer vara på cam och Saint Maxima kommer vara striker. Och så får vi se hur det går. Okej, då kör vi. Oh my god. Zidane. Garincha, är det där Prime Garincha? Kom igen nu. Davosuke, Pelé såklart.
Och vem är detta? Saint Max. Nej, det är Jesse. Det är, eller jag menar Messi, Jesse. Ah, sluka. Vi bara testa. Denna formationen kommer, jag tror att denna kan förstöra mig lite. För jag borde egentligen ha testat formationen innan. Eller åtminstone välja en formation jag var van vid. Men varför ska man göra det lätt för sig? Nej, hur går den rakt på målvakten? Kimmich, väldigt bra tackning. Kimmich kom upp också. Hitta Saint. Zuka. Passa tillbaka lite till Messi. Messi, ah! Hitta Zuka där. Chilla lite. Passa tillbaka till Zuka. Bra. Saint. Ah, snyggt. Det där är riktigt bra. Avsluta ner post, enkelt. Mycket bra spelat Saint Maxima där. Väldigt bra kyla också, kunde hålla av Davis. Var snabbare än Davis, vilket är väldigt konstigt. För liksom två pace mindre också. Zinedine Zidane. Piolar. Vänta, va? Zidane spelar på båda kanterna, va? Jag svär att Zidane var på andra kanten precis. Ah, det är Lam, är han? Vänta, har han inget hår där uppe? För Lam ser exakt ut som Zidane in-game. Dra skottet. Testa, bror, testa. Lam ser lite, det ser ut som att han har en sån fint fläck där uppe. Man kan inte se håret, så jag misstog honom för Zidane. Low-key, high-key. Bra signed. Bra, drar. Jag vet hur många gånger jag missat den här chansen. När målvakten kom ut där. Men Saint, jag menar egentligen han ska inte vara så bra. Kolla det här kortet. Det där är inte jättebra kort egentligen. Det ser ut som en bra supersub. Men han är, alltså jag tror att Saint är riktigt broken egentligen. Men han var riktigt broken förra året. Och detta året, jag har inte testat honom. Inte ens hans vanliga kort. Men detta kortet, jag menar jag tror att han är en sån här damma tråd. En Renato Sanchez, en Mbappe liksom. Försvaret jobbar väldigt bra i detta laget. Så man kanske ska göra en narrow formation om man... Zucker där. Åh, Zucker! Och sen bara precision rakt upp i krysset. Väldigt bra avslut där från Zucker. Double Zucker Prime. Alltså, jag vill gilla honom. Jag vill verkligen gilla honom. Men såklart, jag hade tagit vem som helst förutom honom. Jag hade tagit en Del Piero. Del Piero var så nice. Hugo Sanchez bara... Det var inte det jag ville ha. What? Vad är det för pace? Vem hade 99 rörlighet? Piol, snälla mer pace. Okej, det här är problemet med Piol. Yes, jag flyttar. Nej, du skojar! Jag flyttar i målvakten! Okej, fira på mig. Gör det. Mamma, kolla, hur är mål? Jag kollar mamma. Sånt är livet, man. Sånt är livet. Joe Hart, jag lovar, han är faktiskt bra. Han har varit bra på senaste tiden. Så jag vet inte vad som händer där, men halvlek i alla fall. Men vi ändrar formation lite. Men ja, mittbackarna, jag menar, vi kommer nog behöva en Reece James. Nästa tycker jag ändå om, men Puyol känns väldigt långsam. Jag tycker att nästa känns lite snabbare än Puyol. Vilket är konstigt, Puyol bör känna snabbare. För han har ju, jag tror att Puyol har ganska bra rörlighet egentligen. Han har ju den rätta kroppstypen och allting. Så det är lite konstigt, men ja. Bra, vilken rörlighet från Kimmich. Hittar du den? Ah, det där är så svårt att ta bollen där. Lingardinho kommer ner på högerbacken här. Jobbar överallt på planen, det gillar vi. Nästa. Nästan. Ah, Lingardinho snälla. Nej, det är kört. Ah, jag satte i ribban bra. Joe Hart. Den här killen läser mig riktigt bra. Det är faktiskt lite läskigt. Han kan se in i mitt huvud känns som. Åh nej, Puyol snälla. Bra Puyol, väldigt bra. Backa av lite, chillar, spänner av lite. Läser situationen, det är så man ska göra. Lite tålamod, vad är det hela? Det där är inte offside. Det finns ingen värld! Snygg nästa. Har fortfarande inte bollen dock, det är lite synd. Där ja. Tackling. Nej, vi båda tacklade men det gick till honom ändå, vad är detta? Kimmich har brutit den för andra gången nu och vi har fortfarande inte fått den. Nu har vi den. Snyggt. Håll av honom. Davis är svag. Hitta. What? Straff! Domaren! Du skojar med mig. Bra. Zuke finns där. Och sen drar skottet. Nej! Zuke. Han borde kunna nicka. Ta den till Zuke. Den kommer inte till Zuke. Så det är bra. Makelele där. Hittar Pelé den här gången. Det kommer inte till Pelé. Jesus. Ja, Puyol. Mycket bra jobbat. Telles går upp riktigt högt. Jag ogillar det starkt. Nej, snyggt. Inte.
Nästa. Jag gillar nästa. Jag gillar nästa mycket mer än Piola, om jag ska vara ärlig. Och så avslutet, backpost, bra. Snyggt där. Suge kan avsluta, det är i alla fall en sak. Det är riktigt bra. 91 dribbling. Han borde, jag menar, hans dribbling är inte jättedåliga. Det är bara att om han hade varit typ 1,75, då hade han känts mycket mer rörlig. Och rörligheten som han har typ 87 eller så, den är inte dålig. Den är faktiskt ganska bra för en sån här hög, long striker som ändå kan avsluta. Så liksom, om han hade varit kort så hade han varit meta. Det är allting jag försöker säga. Nästa, jag gillar nästa mycket mer än Piol såklart. Ah, nästa, nej, jag läste det, jag var ju där, ni såg det, jag var ju där. Ja, ska du fira, du ligger 2 mål under för att ens göra lika. Men den där killen, oh, mamma, jag gjorde mål. Alltså, varför har jag inga passningslägen? Jag vet inte om det är formationen eller vad det är för. Ja, det är offside, men han tacklar mig från början, jag passar ju sent för att han tacklar. Ah, Zidane är så bra på att hålla bollen där. Det går typ inte att tackla bollen med Kimmich, för Zidane kan hålla den så bra. Men kan Kimmich avsluta dock? Eller anfalla heter det. Pelé. Ja, det är... Snyggt. Atal kom upp högt nu också. Zuka. Zuka buka. In the Zuka. Oh, what? Vänta, what? Vänta, va? Jag hade en chans! Men ej, vänta, vad fick Zuka för betyg? För han kändes faktiskt ganska bra. 10 av 10. Jag menar, killen kunde avsluta. Det måste man ge till honom. 2 mål och 1 assist. Pelé fick 2 mål, 2 assister och 1 mål. Suka var inte så dålig. Piol, pacen är dålig såklart. Men det är det enda negativa med honom. Piols rörlighet, om vi ska jämföra Nesta och Piol. Piols rörlighet är nog lite bättre. Men jag gillar Nesta lite mer. För han är lite mer av en mittback. Piol är lite mer av en, jag vet inte vad han är. Han är bara för kort för mittbacker egentligen. Såklart Piol var jättebra i verkligheten. Men hans kort är inte alls så bra. Men vi ses nästa video. Ta hand om Europa och...